Ja, bloggen är i Motala Sporthall som vanligt, och igår fick vi se en presentation av Solfjällstadens division 1-lag på här sidan, och här kommer en presentation av det lag som siktar mot ettan, damerna som spelar division 2. Om en vecka har de premiär mot Linköping, tror jag. Och här kommer de, damerna. Ja, hej, Veronica Halkerstam spelar forward, Solfjärde. Jag heter Ida Haglund och jag spelar forward. Emma Holmgren, center. Sara Persson, forward. Sara Nyman, back. Josefin Kåsmanen, forward. Elin Holmbrink, back. Linn Blomdahl, back. Elon, målvakt. Lina Persson, forward. Rebecka Bagge, forward. Sara Ingesäter, back. Elisa Henriksen, forward. Josefin Huell, back. Amanda Rapp, forward. Amanda Urfeldt, målvakt. Mikaela Karlsson, back. Evelina Ek, forward. Sara Eriksson, forward. Ja, och här står ledarna Ted Borg och Rickard Blomdahl. Fick du med hela truppen där? Ja, nej, Hedda har nog inte iväg, va? Jag tror vi hade hela truppen här idag, ett par på läktaren. Ni har spelat genrep mot ett pojklag i Solfjällen här idag. Jajamensan. Hur gick det? Vi får stryk med 6-2. Men det var nyttigt för oss. De är duktiga killarna. Men det är division 1-satsning som gäller, som vi har pratat om tidigare, eller toppen ska ni kriga i såklart? Eller? Vi har haft ett internt mål än så länge som vi jobbat efter, och det är topp 3. Vi ska alldeles just nu, när du har lämnat oss, sätta oss och vässa lite på målsättningen. Så, men jag tror det blir fortsatt hög målsättning. Ja. Vad blir det speciella med det här laget då, tror du, för publiken att se? Jag hoppas mycket fart, mycket våga. Att vi verkligen vågar kliva på anfallsmässigt, och sen att vi kan behålla disciplinen försvarsmässigt. Så jag tror vi kommer att bjuda på många roliga shower i sporthallen i den här säsongen. Ja, bra, jag tackar er och vi ses i vinter då. Tack så mycket, tack.